Jag heter Mark Isitt. Jag är journalist, skriver för Göteborgsposten huvudsakligen om arkitektur, stadsplanering och ibland design. Och nu ska vi prata Stockholms arkitektur. Vi har den andra dagen av arkitekturseminarier idag, eller arkitekturtalks. Och igår hade vi Jenny B. Osulsen från Snöhetta som presenterade deras projekt. Vi hade också Tam och Videgård genom Bolle Tam och Martin Videgård som var här och pratade om flera av deras prisvinnande projekt. Idag klockan ett kommer Andreas Martinlöv hit. Andreas som har ritat baren och restaurangen här och som är känd kanske för att producera några av de billigaste bostäderna i Sverige. Men också den absolut dyraste bostaden, såld för 104,5 miljoner kronor ganska nyligen. Och sen klockan två så får vi storfrämmande från USA och Japan. Shohei Shigematsu som är Rem Koolhaas högra hand. Han är chef för OMA i New York. Det ser vi mycket fram emot. Men nu ska vi ha en debatt. Och ursprungliga tanken var att ha denna debatt på engelska. Jag hoppas att ni inte blir allt för ledsna om vi kör denna på svenska. Vi har fyra stycken svenska deltagare i panelen. Det blir en smula krystat att köra detta på engelska, tyckte vi. Så gör vi. Och då har jag förberett mig inför denna förmiddag genom att räkna ord. Jag har räknat ord i en skrift som heter Arkitektur Stockholm. Som är den arkitekturpolicy som kommer att alltså vägleda Stockholm in i framtiden. Och som nu ska bli en del av översiktsplanen, alltså ett beslutsunderlag för politikerna. Den kommer att forma Stockholms framtid i mångt och mycket. Där förekommer ordet hållbar absolut flest gånger, så vitt jag kan se, av alla värdeord som nämns där. Det förekommer 23 gånger. Det är social hållbarhet förstås, ekonomisk hållbarhet, ekologisk hållbarhet, det är hållbar stad, hållbara byggnadsmaterial, hållbar arkitektonisk gestaltning, hållbart tänkande, hållbar fysisk planering. Det är hållbart, hållbart, hållbart. Ordet vacker förekommer ingen gång. Ordet modig, ingen gång. Anslående, ingen gång. Kaxig, personlig, expressiv, ingen gång. Progressiv förekommer en gång. En gång i den skrift som ska vägleda Stockholm in i framtiden. Så vad kan man uttolka från det här? Kan man se det som att tjänstemännen på stadsbyggnadskontoret kanske har vinnlägger som att vara en smula politiskt korrekta? Kanske vinnlägger som att vara politiskt korrekta snarare än att försöka promota ett dynamiskt arkitekturklimat i stan? Eller kan man utläsa ett bristande självförtroende hos kåren? Att vi vill inte på något vis förhäva oss. Vi är fullt medvetna om vilka samhälleliga utmaningar som finns. Och vi vet vår plats. Vi tänker inte rita er något nytt betongbrutalistiskt miljonprogram. Är det så man ska tolka Arkitektur Stockholm? Eller ska man tolka Arkitektur Stockholm som att den är bevis på att arkitekturens verkliga uppgift är att bygga hela samhället. Andra konstformer kanske tittar på enskildheter och försöker referera det som samhället visar upp i stort. Lyfta fram enskildheter. Men arkitekturens och stadsbyggnadens roll är att vara samhället. Är den ett tecken på välståndet inom svensk arkitektur? Arbetslösheten i kåren idag är på promillenivå. Det finns ett intresse för de här frågorna som är större än någonsin för stadsbyggnad och arkitektur. Och vi har flera väldigt spektakulära projekt i pipelinen. Och då tänker jag till exempel på Tellus-tornen. Nu pratar vi tornen, de alltså Nordens högsta torn som ska byggas på telefonplan. Tidigare var det bara ett torn, nu är det två av Gert Wingård. Pratar om norra tornen som ska stå på gränsen till Solna, ritad av OMA, alltså det här världsarkitektkontoret. Och har vi tur, beroende på hur man ser det, kanske kommer Mark- och miljööverdomstolen säga ja till Herzog de Morons torn i Hjorthagen dessutom. Så att det är en hel del som sker. Vi kanske inte behöver elda på politikerna egentligen. Nu ska vi prata om detta och till min hjälp har jag från ert vänster Karolina Keyzer, avgående stadsarkitekt i Stockholm, slutade för en dryg vecka sedan.
Du är väldigt frispråkig nu, förväntar vi oss. Du kan liksom bara ta bladet från munnen. Och, ja. Bland hennes företrädare finns idelmän. Nicodemus Tessin den äldre är en sådan. Nicodemus Tessin den yngre. Och Per Calstenius senast. Och Per Calstenius, han satt i 21 år på posten. Karolina satt i 5. Men först satt han 5 år. Sen tog han ett avbrott och var vd för en firma i 5 år. Och sen kom han tillbaka. 16 år. Minsann. Mm. Lite mer än vad du satt. Nej, jag satt 5,5 år och han satt 5. Ja, men han satt ju 16. Ja, men vem vet vad jag gör om 5 år? Ah, du menar så. Intressant. Tobias Olsson, förbundsdirektör för Sveriges arkitekter. Sveriges arkitekter som förstås är den samlande organisationen för landskapsarkitekter, byggarkitekter, fysiska planerare och missar jag någon, Tobias? Inredningsarkitekter, förlåt mig. Förbundet har drygt 12 700 medlemmar, varav mer än hälften finns här i stan. Här finns resurser. Hälften finns på Östermalm eller Södermalm. Det bor fler arkitekter på Södermalm än norr om Stockholm. Emma Jonsteg, arkitekt, driver Utopia arkitekter. Mycket stridsvillig och flitig opinionsbildare. Nummer 1 på Rums lista över svensk arkitekturs mäktigaste personer. Fantastiskt. Utnämnd i dagarna. Mm. Och sist men inte minst Claes Britton, journalist och författare som i 3 decennier är det väl nu, envetet kritiserat och ifrågasatt stadsbyggande i Stockholm. Nu senast skrev han idén om Kungsträdgården där han krävde en tillnyktring. Skrev att en besökare hittar hit även utan synsinnet, bara genom att följa os och oljud. Välkomna ska ni vara, alla 4. Tack. Karolina, måste ju börja med dig. Vad syftar Arkitektur Stockholm till? Ja, men för det första så är det så att vi behöver arkitekturstrategier i alla våra kommuner i Sverige. Hur många har det idag? Ja, nu är det faktiskt fler som har det. Jag kan inte siffran, kanske du kan, men... Stycken, 10. Men när vi satte igång och jobbade med det här, då fanns det ingen. Så jag brukar säga att Arkitektur Stockholm, det är den första, det är den bästa, men det är också den sämsta. Därför att ha en arkitekturstrategi, det är oerhört viktigt. Och visa att arkitektur är det här verktyget som man kan använda om man ska bygga ett samhälle. Inte någonting man ska tänka på sen, utan som man ska tänka på från början för att till exempel bygga hållbart och vackert och allt det här som du saknar, modigt och innovativt och så. Så är det verktyget att få politiken och få samhällsplaneringen att använda det som ett verktyg. Men har du medvetet, formulerat dig försiktigt i Arkitektur Stockholm? Alltså... Att få igenom en politisk text som alla politiska partier ska besluta kring, det är det svåraste jag har gjort. Och då har jag ändå ritat Victoria Tower, som är ett högt hus i Stockholm. Det kanske är näst svåraste att göra. Jag vet inte. Så att jag skulle säga att allt viktigt finns inbakat i Arkitektur Stockholm, men inte uttalat på det sättet. Jag menar, vi har haft en debatt som har varit politisk om höga hus eller inte. Och då menar jag att det är viktigare att prata om kvalitet. Och vad är då kvalitet? Är det viktigast att prata om hur de enskilda byggnaderna ser ut? Eller är det viktigast att prata om att man ska planera hur helheten ser ut först? För att sen prata om hur de ska se ut. Det vill säga, vilket syfte ska stadsplaneringen ha? Och vad ska vi uppfylla? Och då är det jätteviktigt att vi bestämmer vilket syfte ska och vi ha först. Vad är ditt svar på den frågan? Vad är viktigast? Enskilda husen eller helheten? Ja, men alltså, det viktigaste är ju att det blir byggt förstås. Så det blir bostäder och så. Det är ju det enskilt, att det blir gjort, att det blir verklighet och inte bara snack. Men om vi ska planera stan så att vi får skolorna på rätt ställe och bostäderna på rätt ställe, då är det otroligt viktigt att vi vet vilken stad vill vi ha. Hur ska de offentliga rummen fungera? Hur ska byggnaderna vi ställer ner i den här stan agera så vi får den aktivitet eller den stad vi vill? Och då är ju, och den beställningen är ju viktig att vara överens om, så att säga. Sen blir ju de enskilda byggnaderna superviktiga var och en för sig. Men man kan inte börja där och sen så tänka att men det blev ju inget bra det här tillsammans. Frimärksplanering kallar man det när jag började.
att man planerade de olika byggnaderna för sig och så ställde man krav på dem. Och då blev första frågan om varje portuppgång skulle ha olika färger eller var ritad av olika arkitekter, för det skulle bli variation, för variation var viktig. Då tänker jag, men varför det? Och varför det? Och varför det? Jo, vi ska ha en fungerande stad som fungerar för alla, en tillgänglig stad där vi alla får plats. En trevlig, vacker och underbar. Så. Det är väldigt flotta ord det där, tycker jag. Tillgänglig för alla, för alla, för alla. Men vad, på vilket sätt uppmuntrar det till en järv arkitektur, om det är det vi vill ha, vill säga? Eller progressiv arkitektur. På vilket sätt uppmuntrar de orden till det? Det är på sätt och vis upp till oss. Tänk Rinkeby-Kista. Ja. Och förut så skulle man göra en bättre situation i Järvastaden och Järvalyftet och allt det här. Då tänkte man, vi placerar en ishockeyrink i Rinkeby eller Tensta. Det var inte så smart, för det var bara Brommaborna som åkte dit, för det är svindyrt med ishockey. Förstår ni? Det är liksom så här, man vill jättebra sak, men det funkar inte. Nej. Ja, och då kan man prata tillgänglighet. Vad är tillgänglighet? Jo, det är till exempel att de som bor i Rinkeby kan gå 10 minuter över till Kista, eller tvärtom. Men är det så att ni är, att ni är översvämmade av den där typen av praktikaliteter som gör att ni inte kan få näsan över vattenytan och se till, nu jävla ska vi bli världsklass? Nej, men du, om du ska bygga ett hus för dig själv, ett hem, ja, det första du tänker på är förmodligen inte, eller så kanske är det, vilken färg, fasad, ja, precis, eller hur fåtöljen ska se ut, men det kanske inte är hur det ska se ut, utan det är vad det ska svara för behov. Kanske vilken kommun i Sverige, var i Sverige vill du bo? Vill du bo i stad eller inte? Ska du bo nära en skola? Det är andra saker man börjar med när man planerar. Och det upplever jag att det har man inte gjort på länge. Så nu när man börjar prata om områdesplanering och planera det stora före man kommer till det lilla eller det allmänna innan man kommer till enskilda, då kan ju det låta tråkigt, men det är ganska smart. Men är det så att du inte känner att du har hunnit fram till det enskilda i Arkitektur Stockholm? Jag är ju nöjd när nämnden nu sitter och diskuterar hur ska den här stadsdelen vara, istället för vilken färg ska det vara på varje portuppgång. Varför är du nöjd med det? Jo, därför att då blir helhet, alltså då blir den här stan bättre. Och sen kan vi arkitekter och allmänhet och allihop, när man kommer till hur huset ska se ut, då kommer det ju tillbaka i och för sig till nämnden i bygglov. Men då vet man, vad är det för syfte man ska uppfylla? Mm. Alltså, varför ska vi ha öppna bottenvåningar? Är det för att det ska se trevligt ut? Eller är det för att det ska vara gult? Eller är det för att det ska fungera, så att säga? Mm. Emma, känner du att de här 5,5 åren som Karolina har haft vid makten, har det förändrat någonting för dig? Är det lättare för dig att komma till stadsbyggnadskontoret idag och säga, jag vill ha igenom den här progressiva idén? Och de applåderar dig, eller hur ser det ut? Nej, jag tycker det har hänt mycket de senaste 5 åren när det gäller hur vi ser på stadsutveckling och arkitektur i Stockholm. Absolut, det har hänt jättemycket. Vi pratar om det, precis som Karolina säger, så vi pratar om vad de här stadsdelarna ska vara, hur de ska fungera. Vi pratar om helheten. Vi håller inte på med frimärksplaneringen alls på samma sätt. Och jag tycker också att vi har fått upp ögonen för markpolitiken på ett helt annat sätt om man jämför med för 5-6 år sedan. Att använda markpolitiken också som ett verktyg, verkligen att nå dit, att skapa den staden vi vill ha. Jag tycker att vi pratar mycket mer om det här med livsmiljö än byggnader idag, och det tycker jag det är absolut positivt, och det tror jag vi är många som har varit inblandade i att komma dit. Däremot så blir jag ju lite orolig av liksom den andra sidan av den här mängdfokusen som finns nu liksom både på riksnivå och även här i Stockholm i stadshuset, att man, det blir nästan så här bygga till varje pris, liksom tak över huvudet till varje pris, så att vi då tappar frågan just om de här liksom hur ska det vara, hur skapar vi de här kvaliteterna, de här långsiktigt hållbara kvaliteterna som visst kan emellanåt kanske kännas lite floskliga, men det är klart att det är också upp till oss att sätta ord, vad det betyder, vad vi också menar med hållbart. Jag tycker det är fantastiskt att vi har en arkitekturpolicy på gång. Sen kan man alltid tycka att den hade kunnat vara vassare, att den hade kunnat, att den är lite uddlös, men det är ju också ett resultat av den politik vi faktiskt har. Det är inte
liksom tjänstemännens fel eller så där, utan det hade, den hade vi haft modiga politiker, så tror jag också då hade vi haft en mycket modigare arkitekturpolicy. Har vi fega politiker? Ja, men lite kan jag tycka att det finns liksom en, det, och jag tror att det handlar ju återigen det där om jag nu säger arkitektur, och då menar inte jag hus, utan då menar jag verkligen så här stadsmiljöer, så har vi liksom rätt ut det där, så slipper vi säga arkitektur och stadsbyggnader, men vi pratar om arkitektur som livsmiljöer. Så tror jag att vi måste bli mycket bättre på att visa vilka långsiktiga samhällsekonomiska värden det skapar också, när vi, om vi också får till liksom grundligt genomarbetade hållbara stadsdelar där husen är en del av det. Och kan vi som arkitekter, och där tycker jag att vår kår har ett ansvar, visa på den möjligheten och de positiva effekterna av det, då tror jag också att vi kommer få med oss politiken. Jag tror att vår uppgift måste vara lite att gå i bräschen och faktiskt utbilda både våra beställare, våra politiker och också då även medborgare. Mm. Tobias? Nej, men jag har ju också varit lite insyltad i Arkitektur Stockholm i min förra roll, så satt jag också som politiker och vet hur svårt berätta, det var. Berätta mer, så att publiken vet var du stod. Ja, vad menar du politiskt? Mm. Okej. Okay. I min förra roll innan jag var chef på Sveriges Arkitekter så satt jag för Miljöpartiet i Stadsbyggnadsnämnden i Stockholm. Och Arkitektur Stockholm var en av de viktiga principiella styrdokument som vi behandlade i nämnden. Och jag tror att det Arkitektur Stockholm försökte göra, det var ju att istället för att försöka hitta ett sätt att pusha fram enstaka byggnader eller märkesbyggnader, så försökte man så att säga bygga ett system där liksom arkitekturen eller bra arkitektur eller bra stadsbyggnad, vad man nu vill, skulle få bättre förutsättningar. Det som var den stora svårigheten med Arkitektur Stockholm, det var ju att det är så att säga ett dokument som skrivs fram av stadsbyggnadsförvaltningen, men där de flesta av verktygen den sitter på andra förvaltningar. Så att den första versionen så att säga, den handlade ju om hur exploateringskontoret egentligen ska rigga sin markpolitik i stor utsträckning, för där sitter verktygen. Och det där är ju en svårighet då, att liksom att en berättar för en annan hur man ska göra. Men den stora förtjänsten tycker jag är just att försöka långsiktigt rigga bra förutsättningar och processer, snarare att rikta in sig på enstaka byggnader. Mm. Har du ett exempel på det, Karolina? En bra process? Är det så att det är ett trögjobbat system? Ja, men alltså, vi har ju ett enormt trögjobbat system. Det är väldigt låg förutsägbarhet hur ett projekt ska gå genom stadens olika förvaltningar och hur beslutet ska se ut när det blir färdigt. Det är också svårt att förutse om det som blir beslutat faktiskt kan bli byggt, eftersom det kan bli överprövat numera, inte bara av länsstyrelse och de olika rättsinstanserna, utan också utav försvaret i sen timme, så att säga. Just det, så att vi har ju ett nytt läge också när det gäller riskbedömning, där vi har varit överens tidigare om hur riskerna ser ut med farligt gods och hur långt det ska vara mellan byggnaderna och så. Och nu är det en ny riskbedömning för varje projekt. Alltså man, men har du så prövat... Det är jätteroligt just nu. Förlåt. Har du prövat ett annorlunda system att jobba med de olika kontoren, trafikkontoret, exploateringskontoret? Ja, men jag har ju varit på den privata sidan hela mitt yrkesliv till jag började 2010 som stadsarkitekt. Och det var ju en fantastisk utmaning. Och då tänkte jag, hur svårt kan det vara? Vi snackar helhet först och så tar vi delarna sen. Och så tänkte jag att om jag bara kunde beskriva då hur man jobbar med helheten först, då skulle vi förstå det allihop. Det vill säga allihop. Trafikkontor, exploateringskontor, kulturförvaltningen. Och, ja, bra. Och sen så kan vi ta delarna sen. Ja. Sen har jag ju begripit att man är expert på helhet och det där är inte så himla lätt. Så då började jag titta på processen istället. Och då var den beskriven som en orm en stund. Den kallades inte ens stadsbyggnadsprocessen, utan den kallades ormen, och den såg ut så här. Och då kom någon... Ormen? Ja, då kom... precis, man fattar inte. Då kom någon in med en idé här och så var det färdiga huset där. Och så var det någon zigzag-grej i olika färger. Man åkte närmare och närmare helvete. Ja, och det tog ganska lång tid. Ja, eller himlen då, beroende på om man får bygga. Men då har vi ju de här olika processerna. Det är politiskt, det är markanvisningsprocessen, det är hur mycket pengar ska stan ha för den här markplätten, hur mycket blir över till kvalitet. Man gör upp med exploateringskontoret, sen kommer man till stadsbyggnadskontoret och sen kommer man till trafikkontoret, sen börjar allting om och så ska de här prata med varandra. Och det tar idiotiskt lång tid.
Det, så är det bara. Så lösningen på så, det är... Ja, men det är, om man tänker att alla de här processerna kommer efter varandra som en lång linje, säger jag, då gör man allt samtidigt istället. Alltså, det är egentligen hur svårt kan det vara? Och det här har vi nu testat i ett antal... Men i praktiken... Så vi har faktiskt gjort det i ett antal berätta, projekt. Ge ett sådant exempel. Och då har vi satt oss ner och så har vi försökt komma överens tidigt. Så här. Det här är en byggare som vill bygga... Jag vill bygga något. Och istället för att rita färdigt hela projektet innan man knackar på dörren så säger man så här, jag vill bygga. Aha, vad behöver stan? Vad behöver bygga? Vad behöver byggaren? Så kommer man överens i det här projektet. För det är inte samma i alla projekt. Så är kvaliteten det här. Det kan vara att det blir många bostäder fort, men att den offentliga rummet måste bli så bra som möjligt. Eller det kan vara något annat. Det kan vara att här måste det vara... Ja, kan vara massa saker. Och så kommer man överens om det. Och sen sätter man igång och jobbar allihop på samma projekt. Lite som man gör på ett arkitektkontor när man ska rita. Man tar in olika kompetenser och sätter dem i en grupp. Och samarbetar. Och så jobbar man samtidigt och rent strukturellt. Då kan man bara klippa upp den här långa linjen och lägga alla de här linjerna ovanpå varann. Och då blir det ju precis så kort som det kan bli. Mm. Sen har vi överprövning och annat. Men folk ropar efter nya regler och nya lagar och så. Och det där är viktigt. Men det är ännu viktigare att optimera inom den process man är inne i. Och det är ni långt ifrån idag, skulle du säga? Det är på gång, men det tar alldeles för lång tid. Mm. Det är på gång med exempel, det är på gång med nya arbetssätt. Och det är så att nu finns det bäddat på de här hårda förvaltningarna att man kan samarbeta. Att man till exempel kan ansöka om ett startbesked som man behöver för att sätta igång. Inte med en bild på hur huset ska se ut. Bilder kan vara bra. Kan också vara dåligt. Man behöver inte rita färdigt huset innan. Så då startar den här demokratiska processen som faktiskt till stora delar är väldigt bra. Men i och med att det görs i sina stuprör så pratar man förbi varandra. Så det handlar om att jobba ihop. Det är inget konstigare än att man gör det överallt annars i näringsliv och akademier. Den givna frågan på din formulering, nu är det bäddat. Varför vill du inte då vara kvar där och kvalitetssäkra den framtida processen? Jag har drivit den här förändringsprocessen envetet och envist i 5,5 år. Och jag är ju arkitekt då till mitt värv och gillar att få saker gjorda. Och nu så känner jag så här. Jo, men jag tycker att jag har jobbat jättemycket med det här. Det är ju ingenting som syns i sexigt eller liksom man kan publicera i en tidskrift eller en tidning. Alltså, det är så här, vi får väl se nu om det går att jobba. Nu vill jag pröva de processerna i praktiken. Så nu vill jag utmana stan på att faktiskt göra precis det här. Köra de här kompakta arbetssätten där alla jobbar ihop. Man sätter sig i samma båt om man vill. Till nytta för stadsplanering. Du kommer fungera som en konsult för stan i din nya roll? Jag har blivit ombedd av stan att lyfta in Arkitektur Stockholm i översiktsplanen. Det är helt lysande att ha arkitekturen som verktyg för hela stadens planering. Inte bara stadsbyggnadsnämnden som det har varit hittills. Nej. Alltså det är inte så att den inte finns utan den finns ju, den här strategin. Claes? Ja, det blir väldigt akademiskt med alla de här processerna och sådär tycker jag. Man kan konstatera att problemet kvarstår att Sverige var ända från slutet av 1800-talet fram till slutet av 60-talet är en av världens främsta nationer när det gäller arkitektur och stadsplanering. Efter slutet på 60-talet så har vi inte byggt någonting i Stockholm överhuvudtaget som är intressant ur ett internationellt perspektiv. Ja, du har kulturhuset, du har ja, men det är kulturhuset färdigbyggt 1973. Det anser jag kan vara den sista i internationellt hänseende intressanta, betydande byggnader i Stockholm. Nu tycker jag att så kan man säga det om man hårdrar. Efter det så har vi inte kunnat prestera någonting som har förtjänat ett internationellt intresse. Vi kan jämföra med samtliga våra grannländer, Norge, Danmark och Finland. Och vi är enormt underlägsna dessa länder. Trots att vi är dubbelt så stora som de, har starkare ekonomi, lika stark eller starkare tradition och så vidare och så vidare. Och då måste vi konstatera att det föreligger ett enormt systemfel. Och alla är ganska överens om vad det här systemfelet består i. Och det beror på, har att göra med miljonprogrammet. Och i Stockholm den cityreglering som vi gjorde här.
och som skapade trauma när det gäller arkitektur och byggande i Sverige. Och det är många internationella arkitekter som har talat om det här i intervjuer och egna texter och så vidare. Och sagt det att liksom, överallt i hela världen så är byggandet ett kamp mellan arkitekten och byggbolagen. Det är alltid en maktkamp. Men de har aldrig byggt i något land där byggbolagen har ett så kompakt övertag över arkitekten. Och där har vi problemet. Och det gör så att många utländska arkitekter inte är intresserade av att försöka bygga här och så vidare. Mm. Men det här var en makt som i samband efter miljonprogrammet i samband så tog byggbolagen makten. Men byggbolagen var ju med under miljonprogrammet också. Politikerna var med under miljonprogrammet också. De har lyckats repa sig från det misslyckandet. Men inte arkitektkåren. Vad kommer det sig? Nej, men alltså, byggbolagen har ju sedan dess haft makten över byggandet. Mm. Och kunnat då, och då går det till så att man har systematiskt genomför en kvalitetssänkning inom byggandet som man sedan ser till att inkassera i ren förtjänst. Mm. Känner du igen detta, Emma? Ja, men absolut. Det tror jag vi alla i branschen känner igen. Det finns en enorm liksom, eller en kompromisskultur i de här processerna, och jag upplever framförallt vi som håller på mycket med bostäder, det är vansinnigt svårt att liksom få byggbolagen att satsa på kvalitet, för det är de här marginalerna ställer alltid till det. Och mitt svar eller lösning på det, för jag tycker jag håller precis med dig, att det här handlar ju om att förutsättningarna för arkitektur inte finns på samma sätt som i andra länder. Det handlar om vilken position vi arkitekter har, vilken status vi arkitekter har, och ett sätt att hantera det är ju också att höja kravställningen på arkitekturen. Och där tycker jag att det är politiken och det är kommunens ansvar att skruva upp de kraven. Och för att det, liksom, det kanske låter enkelt, men någonstans så handlar det om att med högre krav så kommer också förutsättningarna öka, och då kommer också arkitekternas roll, arkitekternas position bli allt mer viktigare, och då kommer det där liksom kunna kanske hamna lite mer tillbaka i den här balansen som vi såg tidigare. För vår kår har möjligheten och kompetensen och förutsättningen att lösa väldigt mycket av de samhälleliga utmaningarna som vi står inför. Ja. Men är det där i som fokuset är lite för tydligt? Vad säger du, Tobias? Det här med det samhälleliga fokuset, har det överskuggat det i allt för hög grad det estetiska fokuset, om man kan separera de två? Ja, men det där är en jätteintressant diskussion, men man ska också ha med sig att stadsbyggnadsfrågor som vi diskuterar, det är också en demokratisk process. Liksom. Den styrs av en lag, alltså, den skiljer sig liksom från den fria konsten på det sättet. Så är det. Sen kan man ju ge arkitekten olika stort utrymme eller mandat eller förtroende om man så vill. För att det här med det här traumat som du tar upp, det tror jag är en viktig del just in i att också stadsbyggnad är en demokratisk fråga, och att opinionen blir allt viktigare, skulle jag säga, och digitaliseringen möjliggör också allt fler påverkansvägar liksom för allmänheten att lägga sig i debatten om man så vill, och då är man tillbaks till politiken. Men jag tycker dock inte att det stämmer att ingenting är intressant sen 70-talet, verkligen inte. Och vi har ju så att säga haft ett stort internationellt intresse kring inte minst hållbarhetsfrågor och liksom de större stadsstrukturerna, och där, det är också där vi har liksom exporten idag. Men det är ju sant att alltså 98%... Tänk på Hammarby Sjöstad då, till exempel. Ja, eller Symbiocity eller Västra Hamnen eller det som, så att säga, delegationer åker hit. Det har liksom varit ett intresse på. Du suckar, Claes. Ja, precis. Nej, men jag vet internationella delegationer som har tagit och tittat på Hammarby Sjöstad. De har ju sagt, vad är det här? Varför ska vi titta på det här? Jag har hört flera sådana. Är det så att de är i Hammarby Sjöstad kanske för att titta på de ekologiska aspekterna? Nej, de är i Hammarby Sjöstad för att titta på systemen. Alltså, vi har ju världens bästa förutsättningar. För vi är ju sopsystemtänkare och ingenjörer. Precis. Ja, men det kan man garva åt. Men man kan också tycka att det är en ganska bra grej. Och utmaningen är då att lära sig av det och bygga ännu bättre och bygga enormt schysst arkitektur. Där kan vi göra mycket bättre. Det är ju inte en slump att Harvard det här och försöker förstå. De säger, men hur kan ni snacka skit om Hammarby Sjöstad? När jag tänker, det kanske inte är det mest progressiva vi ska titta på nu. Och då säger de, men hur kan du säga så? Därför att i andra länder är man ju eoner bort ifrån att ha de förutsättningarna. Och då vill jag ändå säga en sak som kommentar. För jag håller med väldigt mycket om att vi har ganska trist arkitektur. Och jag är jättenöjd med att på
politikerna som har makten och ska ha makten, det är ju de vi väljer, inte sitter nu och talar om hur det ska se ut. De satt nyss och sa det ska vara platta tak, inte platta tak, det ska vara sådana tak, det ska vara varierade tak, det ska vara randigt, det ska vara olika arkitekter, det ska vara så här och det ska vara så här. Nu pratar man inte om hur det ska se ut, utan man pratar om vad husen ska göra. Och då tänker jag, det är bra, för det är politikerna bra på, eller det ska man vara bra på. Då är det beställningen. Då är det ju upp till oss. Och då menar jag, det är guldläge nu. Nu är det ju sanningens minut. Nu måste ju vi arkitekter och debattörer, nu måste ju vi visa vad vi kan. Så nu är det liksom dags att... Tobias, sedan Claes, sedan Emma. Nej, men, och vad jag, efter jag ska sagt det stämmer inte, så skulle jag också ändå hålla med dig. Liksom innan ordet far iväg. Men, och min, det visar ju ofta att bra arkitektur, det kräver så mycket mer än bra arkitekter. Liksom, för att, och många missar oftast det, att det handlar ju också om beställaren och om politiken och regelverket på något sätt. Allt det här måste vara bra för att arkitekturen måste, eller ska bli bra. Och vi har ju så att säga en unik situation i Sverige med hur beställarsidan har utvecklats sedan miljonprogramtiden. Och vi har jättemånga duktiga beställare i Sverige, men vi har nog färre än vad till exempel Norge, Danmark och så vidare har. Och man, i Sverige har vi så att säga en jättestor andel av byggproduktionen beställs ju av byggentreprenörer som är i och för sig formellt byggherre, men man är byggherre för att göra sin roll som byggentreprenör mer lönsamt, alltså de här stora byggföretagen. Vad du säger är att det är lite orättvist att titta på en byggnad och säga vad tänkte arkitekten här? Det är jätteorättvist att arkitekten får bära så att säga hela ansvaret för hur någonting ser ut, men inte har mandatet att påverka hur det ska se ut. Och här kommer vi tillbaka till också opinionen som är så här, men vad tänkte arkitekten med? Eller om ni har sett arkitekturuppropet på Facebook som är jättetrötta på vita fyrkantiga frigolitlådor eller vad de säger. Och så tror de att det är det som arkitekten vill ha, så vita lådor på kajkanten. Och jag kan bara säga så här, men att här håller arkitekten med. Vi har en joint mission. Arkitekter är också trötta på. Kanske arkitekten är lite för opportun då? Nej, men Tobias, visst är det så. Det är klart att saker och ting ser inte ut som det gör på grund av att det handlar om arkitektens tycke och smak. Det vet vi ju såklart alla som har på med det här. Men vi som arkitekter kan ju också kräva mer av våra beställare. Det går ju att pressa ut mycket, mycket högre kvalitet på precis samma summa av pengar. Och det är återigen någonting där jag tycker att vi emellanåt resignerat och på något sätt ser oss själva som en producent av handlingar snarare än att faktiskt just gå liksom i bräschen, ta kunden i hand och säga det är det här du behöver. Du behöver inte mer vita frigolitlådor. Arkitekter måste ta mer ansvar. Absolut, för det är också vi som behärskar den, som har den kompetensen. Men återigen så vill jag gå tillbaka till kommunens ansvar när det handlar om att ställa de kraven, för att kan inte vi få stöd från kommunens sida att det här är viktiga frågor, då är det en väldigt, väldigt svår liksom fight att ta. Den är ganska, det tar rätt mycket energi. Får du det stödet i Arkitektur Stockholm? Nej, men jag tycker inte att jag gör det riktigt, och jag ställde faktiskt en fråga rakt ut till dåvarande stadsbyggnadsdirektör och sa, och frågade henne, vad ska den här bunten med papper, på vilket sätt ska den här hjälpa dina kollegor att ställa de kraven? Hur ska den här underlätta för att Stockholm ska nå en, liksom få en högre nivå på arkitekturen? Hur ska den här kunna vara ett verktyg som inte bara blir liksom, en papper, liksom, ja, men precis, som hamnar i en byrålåda och sen är det ändå business as usual. Mm. Och då blev hon ganska arg på mig och tyckte att det var oförskämt att ställa en sån fråga. Och det tyckte jag, det visar väl kanske också på svårigheterna i sådana här typen av dokument. Jag tror att vi måste mer prata som Karolina om, så kanske inte vi ska prata om ett hur vi ska jobba, för vi måste förändra vårt sätt att jobba om vi vill nå längre. Det här samverkan, allt det där, det är ju det vi måste ha, den gemensamma målbilden. Vi måste se oss som det här teamet som tillsammans går fram. Mindre stuprör, mer projektorienterat. Ja, men absolut. Och där tror jag att sån policydokument som handlar, som ger konkreta liksom, ska man säga, förslag på hur processen ska se ut från markanvisning till bygglov, hela vägen. Med den här gemensamma projektledaren som håller i taget projektet hela vägen, som villkorar i bygglovet att du når den kvaliteten som du lovade initialt. Där känner jag att man inte har stöd, eller att kommunen, eller framförallt Stockholm, står riktigt jobbar på det sättet. Andra kommuner gör det. Claes? Ja, när man konstaterar att vi har ett väldigt djupt problem. Jag menar,
uppstod efter miljöprogrammet en folklig vrede mot det modernistiska uttrycket. Och det där har man inte vågat utmana, den folkliga vreden. Det är därför man bygger bostadsområden här i Stockholm idag som ser ut som de vore byggda på 30-talet, 20-talet eller 40-talet eller vad det nu är. Medan vi aldrig skulle komma på tanken att köpa en bil som såg ut som de var ritat på 40-talet. Eller ett tennisracket. Det är en populistisk, retrospektiv, pastiserande arkitekturbygge. Med den stora skillnaden att den är byggd i mycket sämre kvalitet än man gjorde under de här epokerna. Och det där har vi ett enormt systemfel som jag håller inte med Karolina. Jag tycker att politiker borde prata mer om estetiken och om hur det ska se ut. Jag kan inte påminna om, förutom de här killarna som har pratat om skyskraper, en svensk politiker som någonsin har pratat om arkitektur och så i kvalitativa termer. Utan det handlar bara om de här kvantitativa... Men man ska inte ställa dem där mot varandra. Det är ju jättekonstigt. Alltså man, det där med en bra... Man kan översätta arkitektur till läkekonsten och sådär. Alltså... Det är ju jätteviktigt att det inte ser ut att vara bra arkitektur, utan att det är bra arkitektur. Och att innan man har satt igång ett projekt veta hur det ska se ut. Det är ju jättekonstigt att börja i det ska se ut så här, för det ser coolt ut. Men då kan man inte prata det är mycket om bättre att tala om vad ska det göra. Då? Det ska innehålla vatten och det ska liksom inte läcka och alltihopa. Och det ska vara så vackert som det bara är möjligt inom de ramarna som då finns. Har inte den, Varför ställer man det mot varandra? Det gör man ju aldrig annars. Om man har en arkitektur som jag har haft oerhört många, väldigt många genom åren, en person som är intresserad av design, mode och arkitektur kommer hit från utlandet, frågar mig, vad ska jag åka och titta på? Och jag kan skicka dem till Skogskyrkogården, medan som du däremot åker till Köpenhamn, Helsingfors, Oslo, till och med Island, så finns det hur mycket som helst att titta på. Ingenting att visa för en internationell arkitekturintresserad person. Jag kan hålla med om från det, men de jag tänker att 45, man ska titta 50 framåt. Åren. Vad ska vi göra? Och kan sen så inte, måste liksom... jag säga en sak till. Att jag kan hålla med Emma om det här med att kommunen måste leda och så vidare. Men det finns ett annat problem, och det var anledningen att jag drog mig tillbaka från den här debatten i början på 2000-talet. Och det var att jag fick inget stöd. Jag fick stöd mellan skål och vägg av alla arkitekter. Men... ingen arkitekt ville delta. Nej, det är känsligt. Var är arkitekterna i den här debatten? Alltså, där finns en enorm feghet. Av omsorg om sina uppdrag så vågar man inte gå ut och säga de uppenbara sanningar som finns om det problem som vi har, att vi inte har någon intressant samtida arkitektur i Sverige. Vad säger du om det, Tobias? Jag köper inte det. Här sitter ju en person bredvid mig som har fått pris just för att hon hela tiden är ute och debatter och säger precis vad hon... Hon hör inte till... Hon är lite unik faktiskt. Ja, nej, men alltså att man inte skulle våga delta i debatten för att man är rädd för sina uppdrag, det tror inte jag heller riktigt. Alltså branschen... Har du aldrig varit det, Emma? Tror du? 0,7% arbetslöshet. Tackar nej till varannat uppdrag som kommer. Ja, men det är en ganska unik situation. Så såg det inte ut för 5 år sedan, så såg det inte ut för 10 år sedan. Men det gör det nu. Jag kan intyga det du säger. Jag har fått väldigt mycket frågor om så här, hur vågar du lyfta den här frågan? Är du inte rädd för repressalier? Vad tror du liksom, att hur påverkar dig dina uppdrag? Men jag kan bara säga till alla arkitekter att så här, nej, det har för mig och för Utopia så har det varit en stark profildrivande fråga att faktiskt lyfta saker som vi tycker funkar dåligt på ett konstruktivt sätt. För det är ingen idé att sitta och vara bitter och gnälla. Det är vi, vår kår emellanåt, också ganska duktiga på. Liksom. Så jag skulle bara vilja uppmana fler att göra det, och jag tycker att det sker nu. För det är som ni säger, så här, det är verkligen upp till bevis, och nu finns fönstret, nu finns möjligheten. Men visst har det här varit en ganska stukad kod som jag har stått med mössan i handen och sagt till sina beställare så här, och snälla tack för att får vi, och det vore så roligt om vi fick göra en liten grej här, och vi kan gärna jobba gratis. Vi har varit otroligt oprofessionella med att framhäva värdet av vår kompetens och våga också, och dessutom ta betalt för den. Nu vill Tobias försvara sina medlemmar.
Nej. Vad jag skulle säga var att nej men, alltså, jag håller med att, liksom, att arkitekturklimatet, arkitekturdebatten, utrymmet för arkitekten är långt ifrån bra i Sverige. Vi har en superlång väg att gå. Jag tycker att trendkurvan går uppåt, men det är långt ifrån bra. Och när du jämför till exempel med Norge och Danmark så kan man ju bara sticka in att det är ingen slump heller att Danmark har omtalats så mycket eller att de har så mycket att visa upp eller vad det nu beror på. Det är också liksom en långsiktig politisk strategi från danskarnas sida med liksom det miljonerna har rullat i väldigt många år. Där liksom instruktionerna till myndigheter och annat har varit att visa upp arkitekturen, främja arkitekturen. Jag menar, deras första arkitekturpolitik den hette Arkitekturnation Danmark. Det handlar om att marknadsföra Danmark som en arkitekturnation. Det skulle genomsyra allt från liksom flygplatsen när man kommer till hjälp liksom att varje kommun var tvungen att ha en arkitekturpolicy det som vi inte har i Sverige då än. Hur många miljoner som helst till export vilket har lett till att 17% av arkitektverksamhetens omsättning i Danmark är på export medan sen i Sverige är 2. Och så vidare. I Norge har man haft en regionalpolitik där pengarna har rullat lika så. Hela vackra turistvägar var ju det är ju statliga pengar som man har satsat på att få ut folk och, alltså i hela landet att få turisterna dit att marknadsföra landet. Vi har inte haft någonting liknande i Sverige utan den arkitekturpolitik vi har haft har nästan 20 år på nacken och de sista 10 åren så vi har inget vetat om att den har funnits i princip och nu är vi på väg att göra en omladdning. Som jag tycker är intressant för visst, Tobias har helt rätt här, där handlar ju om signalpolitik och där har man haft en helt annan inställning i de andra nordiska länderna och jag tycker också att det är intressant för det handlar ju om de här byggbolagen, de är ju också verksamma även i de andra och jag hade ju en byggherre som berättade helt öppet för mig att den produkten som de bygger här i Stockholm den skulle aldrig gå att sälja i Köpenhamn. Så det säger ju också någonting om bilden av arkitektur för medborgaren eller konsumenten eller hyran som köper där man ställer också helt andra krav. Och då har ju det här bolaget exakt samma vinstkrav i Stockholm som i Köpenhamn. Karolina och sen Claes. Det är så mycket att kommentera på här, men det här med kvaliteten till exempel, det tycker jag är oerhört intressant. Alltså vad man lägger i det. Och jag måste bara säga något om byggbolagen först, för det är ju trots allt de som bygger huset. De har haft incitament länge. När jag har träffat väldigt många människor under den här perioden. Och som inte kan riktigt hålla skillnad på byggherre och byggare. Det förvånar mig. Som inte heller riktigt kan hålla skillnad på vilka regelsystem som gäller var. Det är nämligen bara att läsa. Det är liksom på lätt svenska. Det kan ju vem som helst ta upp, så att säga. Pratar vi politiker som är okunniga? Eller vilka tänker du på? Ja, politiken jag, kan inte jag, heller. Jag pratar om alla, kan jag säga. Mina kollegor, jag pratar alla. Alltså kunskaps... Om man vill göra någonting, då måste man ju liksom upp till bevis. Då måste man ju gå in och göra det. Och jag... Titta på mig. Det var inte så svårt. Man kan utmana hela den här processen. Varför måste allt komma efter varann? Kan vi inte göra det samtidigt? Jo, nu kan man göra det samtidigt. Hur svårt var det? Någon sa, nej, det är inte lagligt enligt PBL. Nähä, sa jag. Och så frågade jag en jurist som sa, det är visst lagligt. Och då säger jag, då gör vi det. Så nu gör man det. Så det gäller ju liksom knäcka koden och knäcka systemet. Jag känner fortfarande att jag suktar efter det där exemplet där du kan säga, i fallet Norra Djurgårdsstaden, då satte jag mig tillsammans med exploateringskontorets chef. Ja, men Norra Tornen till exempel, där hade vi ju en gemensam... Jo, så här. I exemplet Norra Djurgårdsstaden, det kan du få direkt då. Då skulle vi visa för exploateringskontoret hur man kunde jobba då. 1. Tillsammans. 2. Med kvalitet som huvudpunkt. 3. Låsa priset på den här marken så att man kunde få prata om kvalitet och inte på hur stan skulle få så mycket pengar som möjligt för marken. Det är en fråga du har drivit väldigt hårt med flera. Och då gjordes det en tävling som hette Plushustävling. Den handlade om hur det skulle bli ännu mer hållbart och hur man skulle använda arkitektur som verktyg. Där lämnade du in ett förslag med Utopia. Arkitektur som verktyg för? För att bygga en bostad som skulle tillföra energi, som skulle kunna tillföra energi och jobba med energi som incitament för arkitekturen snarare än att
det var beskrivet hur de här husen skulle se ut, om de skulle se ut som 40-tal eller 30-tal. Nu var det frågan om hur ser ett bra plusenergihus ut, och frågan var inte bara till arkitekter utan till byggbolag, och det var upp till bevis. Man skulle bevisa hur det här skulle gå att mäta både energimässigt och på olika sätt. Och då gjorde vi, då satte vi upp en, så här ska vi jobba. Vi jobbar tillsammans från dag ett. Exploateringskontoret hade den här tävlingen tillsammans med oss och stan. Och så sa man, det här var jättebra. Vi har aldrig fått så bra förslag någonsin. Vi skulle kunna se alla de här 16 förslagen byggda på olika ställen. Och så här kommer vi göra i fortsättningen. Vi kommer jobba med markanvisningstävlingar. Det är ett bra exempel, och det finns, men det är ett exempel. Det är som de här... du ställer då tydligt definierade krav på det ekologiska. Eller det, hur? Jag energi, säger det hållbara, och... för det är hållbart på alla. Precis. Det är enligt Brundtlandkommissionen. Det är det du trycker på när du presenterar det nu för publiken. Det, vi satte tydliga krav på det området, men ni satte inga krav. Men då säger du ganska stolt också, nej, men, på det, hur det skulle se ut. Nej, men det sa jag inte. Jag sa, och då skulle man använda det som en drivkraft för arkitekturen, inte stilarkitektur eller pastisch. Hur ska relevant arkitektur, modig, innovativ, framåtsyftande arkitektur se ut idag? Det skrev inte vi. Det ska vara blått, det ska vara eller en vit kub. Eller, ja. Utan frågan var då till... Alltså, hur ska man använda arkitekturen för att lösa det här problemet? Klass. Så det hela handlar ju om självklart hur det ser ut. Mm. Och det är bara att titta på vinnaren. Det var otroligt snyggt. Det var Emmas förslag också. Det var supersnyggt. Och det var smart. Snyggt och smart. Alltså, det handlar inte om att det ska likna något som är bra som man har gjort förut, utan det ska vara bra. Självklart. Det är skillnad. Självklart. Det ska vara världsklass. Intressant. Nej, det skulle det vara förra mandatperioden. Nu ska det vara lika för alla överallt. Lika för alla överallt. Alla ska vara välkomna i alla stadsdelar. Stockholm ska vara tillgängligt överallt. Det är bara att läsa ett Stockholm för alla, säger de. Mm. Ja, nej, men det är uppenbart att det är ett väldigt djupgående problem, och det handlar ju om att till att börja med att göra någonting åt den här kompakta maktövertaget som byggbolagen har, som oavsett om man kallar byggherre eller inte, det är ju alltid så att det är byggbolagen som väljer arkitekter i Sverige. Medan utomlands är väldigt ofta tvärtom, att arkitekten väljer byggbolag. Va? Och det är väldigt påtagligt att de som vinner de stora uppdragen här i Stockholm, det är de som har lärt sig manövrera i det här, som White arkitekter förut, numera Gert Wingård. De vinner alla de här stora uppdragen för att de vet vad det är som de här ställer krav. Och det är redan från början den här konsensuspolitiken som finns. Man vet vad man har förutsättningar att få igenom. Titta på till exempel som Liljevalchs konst. Jag har sett dem där till exempel. Då hade Snöhätta ett förslag som är... Det var chanslöst att gå igenom. Det är liksom alldeles för radikalt. Det är liksom, man vet på förhand redan att den typen av lösningar har inga förutsättningar att bli realiserade i Stockholm. Så därför så går uppdragen istället på de här som redan från början har anpassat sig efter byggbolagens krav. Men och också skulle jag vilja säga, det har ju funnits en uppfattning i Stockholm i ganska många år att saker och ting måste smälta in. Och så fort någonting sticker ut så är det dåligt. Det här med att se att liksom nytt och gammalt kan möta varandra och höja varandra har ju verkligen varit ett no-no. Vi har ju fått nej i många projekt för man säger så här, nej men det smälter inte in, och att det har varit liksom någon sorts överordnad liksom outtalad regel att smälta in är per automatik bra. Och då är klart att med en sån inställning, då finns ju inte förutsättningarna för varken arkitekten eller arkitekturen att utvecklas och bli spjutspets och nå den internationella nivån. Men ser ni inte en ljusning då? Jag menar, nu nämnde jag två stycken internationella stora arkitekter initialt här. Men jag ser en ljusning, och jag ser precis som det som Karolina säger med tävlingar. Jag tycker det är många kommuner som faktiskt har gjort det här länge. Stockholm är ju sen på bollen när det gäller att marken visar ut från kvalitet. Men nu gör man det. Men om vi tar den här. Och nu gör man det. Nej, men jag är jätteglad för att man gör det. Ja, det är bra. Men, och jag tycker att det finns många, många goda exempel där man sätter fasta markpriser, man bestämmer vilka kriterier från kommunen som är viktiga, och så får man tävla, och så får byggherrar och arkitekter teama ihop sig, vilket är skitbra.
för då går man fram tillsammans, då blir man inte konkurrenterna på det sättet. Och där har vi återigen markpolitiken som ett verktyg att nå dit man ville. Mm. Men ta det här Herzog de Myron, det var från början var det 170 meter, det är nere på 50 meter. Men de vill inte bygga 170 meter, de vill inte göra det. Ja, men det är inte det enda. Jag menar, nej, det men brukar alltså, bli ganska avsevärda kompromisser. De här historierna som berättas, det är, man kan vinkla allting så att det blir liksom superdeppigt. Jag menar, Claes, jag bjöd ju in dig när vi började med den här Arkitektur Stockholm. Och du var ju med och skrev. Och du påverkade väldigt mycket. Men jag måste bara peka på att allting är inte dåligt. Och är det något som är ett riktigt stort problem, då ska man ge sig på det. Om man nu tycker att byggherrarna sitter, eller förlåt, nu sa jag fel. Att byggarna, jag är värst på bollen och sist och sen. Men om man nu tycker att problemet är byggarna, ja men alltså, då har man ju identifierat problemet. Då är det ju det man ska jobba med. Då kan man ju inte sitta och säga, ja men här är ju byggarna skittråkiga. Det är det jag säger, maktbalansen. Ja men makt och makt, vem bestämmer det? Jag är arkitekt, jag kan knacka på dörren till ett byggbolag och säga, ska vi göra ett projekt ihop? Men om vi ska göra ett projekt ihop, det gör ju du också. Ja, då liksom får man jobba med det. Och jag menar inte att det är lätt, jag menar inte att allting har varit bra. Jag menar att nu finns det en möjlighet. Nu är det till och med så att riksdag och regering frågar, hur ska vi använda arkitektur? Hur ska vi använda formgivning? Hur ska vi använda så här, för att bygga ett samhälle som vi vill vara i? Hur ska vi sätta det här längst upp på agendan? Nu är det upp till oss att svara. Får jag bara säga, det är det jag menar. Att jag tycker att det här är ett väldigt, väldigt stort och uppenbart samhällsproblem som vi har. Och att jag tror att det måste lyftas upp på ett riksplan i politiken för att få någon riktig reform och så att Sverige kan bli ett intressant och nyskapande progressiv arkitekturnation. Och vad skulle du önska sker på riksplanet då? Ja, till att börja med att man börjar prata om det som ett problem. Och liksom, ser du det som ett problem, just detta som Karolina visar med glaset? Vi ska inte säga att det ska se så här snyggt ut, utan vi pratar om vad det ska användas till. Att man börjar prata om arkitektur och byggande i inte bara siffror i antal bostäder, utan man börjar prata om en estetisk, en arkitektonisk kvalitet och börja söka efter ett nyskapande, någonting som för den här tiden, inte något som är tillbakablickande mot 30-talet eller liksom, utan och förstå värdet, vad det kan ge Sverige. Ja. Liksom. Det är ju som om man tittar på mode och design och inredning och så här, så är vi ju jätteduktiga på det när det gäller export och vårt varumärke. Men vi skulle kunna bli det. Vi skulle kunna bli en arkitekturnation, men då måste vi skapa en fungerande hemmamarknad. Men här håller du inte med, Karolina, om jag ska läsa Arkitektur Stockholm på det viset som jag läser Arkitektur Stockholm. För de formuleringarna saknas där, menar jag. Nej, det gör de faktiskt inte. Om man läser den ordentligt. Allt det där finns inbakat. Men i Arkitektur Stockholm ligger förutsättningarna för att ta upp det här. Första frågan när vi skulle göra en arkitekturpolicy, det var jag som ställde frågan, varför kan det inte heta Arkitektur Stockholm? Det kunde det inte heta, utan det skulle heta samhällsplaneringsstrategi och så vidare. Därför att man kunde inte prata om arkitektur, för arkitektur var för dem svartklädda som tyckte saker uppifrån och ner och som visste bättre än alla andra. Och så säger jag att men arkitektur är ju bara ett verktyg som man kan använda för att uppnå det vad man vill. Och så vill jag vara med då och visa, varför är det här relevant? Christer Larsson i Malmö, som är stadsbyggnadsdirektör i Malmö, har fått regeringens uppdrag att göra den här utredningen som nu är ute på remiss. Den heter något så krångligt som gestaltad livsmiljö. Det kan inte ens min smarta 15-åring fatta vad det är. Men det handlar om att man inte kan skriva arkitektur, för det är liksom läskigt här. Och det beror ju på det här traumat som du tar upp. Det beror också på att det handlar om form och hantverk, och det har vi stoppat i olika fack. Jag tycker liksom allt det där är samma sak. Jag vill bara säga det, att hur det ser ut och att det är vackert och vackrare vardagsvara och bygga för folkhemmet och allt som vi har varit så fruktansvärt bra på i Sverige, det är förstås viktigt, men för att kunna komma dit så måste vi bädda för det, och det här är en början, men det är definitivt inte svaret, utan det är bara att köra på. Nu måste vi visa varför ska det vara snyggt då? Nu när vattnet inte rinner ut på golvet. Om alla de här glasen fyller sin funktion,
då kan vi börja fundera på vilket är skönast att hålla i, vilket är snyggast, vilket är vackrast och vilket ser coolast ut. Men det är ju först då det är intressant. Det låter på mig som att det är ett lite för lågt ställt krav. Förstånd. Det är ungefär, ja, men om man gör liknelsen vid bilen igen som Claes gjorde. Alltså man har ju inte, man tar för givet att man ska kunna stänga dörrarna och vrida om. Ja, men vi är inte där än. Det måste ju finnas en motor i bilen och den måste har ju kunna... Inte, nej, vi är inte där än. Det är det vi säger. Nej, men jag pratar med mina byggare. Nej, Tobias har en fråga till. Jag har en fråga till Tobias. Det är faktum, Tobias, att du inte är arkitekt. Är det ett tidstecken, så att säga? Är det ett tecken på att arkitektrollen är undanskuffad? Att det är samhällsplaneringen som snarare är det viktiga eller politiken som är det viktiga? Nej, jag tror du ska se det som så att arkitekturen måste in i politiken på ett mycket tydligare sätt. Och jag tror att jag fick jobbet för att jag har en bakgrund som lobbyist och liksom att jag jobbar liksom med de politiska förutsättningarna för arkitekturen. Men varför arkitekturen in i politiken? Kan man möjligen tänka sig att politiken ska in i arkitekturen? För mig är det samma sak. Men vi kan säga så om du vill. Nej, men är det samma sak då? För jag tänker att är det inte så att arkitekter idag, man kan klaga på arkitekternas utbildning, att de inte besitter kompetensen att föra sig i denna mycket kommersialiserade värld med alla dessa byggherrar och byggare och så vidare. Men det kanske är så att de inte ska kunna de där sakerna. De besitter en annan kompetens. Och folk får faktiskt rätta sig lite grann efter arkitekterna. Det kanske där är problemet, är att det är där obalansen ligger. Vad tror du om det? Jo, men jag kan hålla med dig, men någonstans måste vi börja också. Om vi nu är i ett läge där vi upplever en frustration för att vår omvärld, de som faktiskt fattar beslut som påverkar vår vardag, inte förstår vilket värde och det som vi kan, vad det faktiskt kan göra, då måste det också vara vår roll att då på något sätt gå i bräschen och utbilda dem. Det behöver inte betyda att alla arkitekter ska börja hålla på med och bli politiker eller höga förvaltningstjänstemän, men vi måste, som Karolina är inne på, så vi måste prata. Jag tycker vi måste återerövra begreppet arkitektur, estetik, hållbarhet och fylla dem i världen så att folk förstår vad det faktiskt betyder, så att vi kommer bort ifrån den här tramsiga diskussionen om kulören på fasaden. Och där tror jag att där måste vår kår ta ett ansvar. Sen ska man inte alls hålla på att hänga ut arkitekterna för hårt i det här, för vi har blivit en konsult i mängden. Det är svårt att flytta de positionerna, och vi har en politik med en marknad som anpassar sig efter marknadens spelregler, och där liksom byggarna agerar utifrån dem, inte heller onda liksom, som inte vill bygga med kvalitet. Jag håller inte heller helt med om den bilden, men det finns... Jag avbryter dig där, Emma, för att tiden bara rinner iväg. Tobias, lite kort. Nej, men apropå att arkitektrollen förändras, jag antar här att de flesta, när man pratar om arkitektens roll, så tänker du arkitekten som jobbar på ett privat kontor och ritar. Men jag menar, arkitekterna finns ju så att säga på kommun, de finns på stat, de finns på beställarsidan, de finns i politiken, och det tror jag är oerhört viktigt. En tendens jag ser jätteklart, det är ju så att säga att beställarsidan bättrar upp sin beställarkompetens, anställer arkitekter på beställarsidan. Det är till och med så att ett av de här stora byggbolagen med pratar om, håller på och bygger upp en egen beställargrupp med arkitektkompetens för att kunna beställa. Vilket företag är detta? Det vill jag inte säga. Varför inte? Nej, men för att det är inte känt än. Jag bara råkar veta det. Det tror jag är en jätteviktig steg, för att jobba med en bättre beställning tillsammans med beställaren, superviktig. 4 av 8 miljarder av arkitektverksamheten upphandlas av LOU. Att då få liksom en LOU som funkar som lag, men också i lagen praktiken. Om offentlig upphandling. Exakt, lagen om offentlig, just det, jag skulle säga det. Lagen om offentlig upphandling blir ju jätteviktig. Och de här nya instruktionerna till upphandlingsmyndigheten som utredningen föreslår, det må låta akademiskt eller tråkigt, jag tror att det är så himla viktigt. Det är det. Allt markpolitiken, vem är det som ställer krav? Vem är det som är liksom på arkitektens sida? Så att hade man möjligen kunnat önska sig det som vi såg lite tendenser till för några år sedan, att arkitekterna tog in byggarna? Ja, absolut.
Snarare det än att det var byggarna som tog in arkitekterna. Ja, absolut, absolut. Men det kan man också göra. Man kan faktiskt påverka det. Man kan inte trycka på knappen så blir allt bra. Men man kan börja med ett gott exempel och så kan man jobba för det. Och så kan man visa, så här gjorde vi, det funkade här. Det där, så gör man inte. Det behöver man inte acceptera. Som konsult måste man inte tacka ja till varenda uppdrag heller. Nej. Det är ingen avslutande. Jag tycker det är viktigt att hålla i åtanke också. Att jag menar, det är långa processer, det tar tid och så vidare. Men det har tagit en väldigt, väldigt lång tid nu. Och det är dags att det händer någonting, tycker jag. Så måste man ha klart för sig en sak som är ett stort problem också. Det är att en innovativ arkitektur, den stryker inte någon opinion med års, utan den måste till och med våga gå emot en folklig opinion. Mm. Och det är det som man inte har vågat i Sverige de senaste 50 åren. Mm. Efter det folkliga vrede som uppstod med miljonprogrammet och... Och då krävs modiga politiker. Ja, för det är ju en demokratisk process som det här ska genom nålsögat för. Så att då, precis. Karolina, avslutande fråga. Hur ska jag presentera en idé på stadsbyggnadskontoret för att öka chanserna att få den byggd? Du ska prata med hela stan. Du ska inte gå in på ett ställe. Ja, men alltså du ska prata med exploateringskontoret, stadsbyggnadskontoret och trafikkontoret. Du ska inte bry dig om att det är uppdelat i de här olika nämnderna. Och du ska prata med alla politiker. Och så ska du säga, det här vill jag göra för stan. Vad får jag ut av det här och vad får stan ut av det här? Vad behöver ni i det här? Om du vill bygga bostäder, jag vet inte vad du vill bygga, men om du vill bygga en skola eller ett museum eller en... Låt oss säga ett flerbostadshus. Du vill bygga ett flerbostadshus och så säger du, jag vill bygga ett flerbostadshus. Och så säger stan, men då behöver vi att du lyfter upp det 5 meter upp i luften, för vi behöver stoppa in en förskola och en... fiskmarknad i bottenvåningen. Och då säger du, bra, då kör vi och så gör vi det. Och så säger du också så här, men då vill jag att vi bestämmer alla svårigheter, de letar vi efter i början på projektet, så kan vi lösa dem, och när vi har löst dem, då är vi överens om hur det ska se ut. Ni ska göra det här gemensamt bestånd. Har du estetiska krav i det läget? Säger du så här, vi vill att ni ska ha balkonger så du aktiverar den här fasaden? Ja, precis. Alltså... Vi ska vara överens om syftet, och sen det du visar, den byggnaden som du sen visar, den ska uppfylla det syftet, och den ska självklart vara inte bara funktionell utan skön och vacker. Absolut. Och jag vill inte ställa dem mot varann, utan det är ju verkligen urviktigt att skönheten är ingenting man behöver välja bort. Men vad skönheten är, det kan man verkligen diskutera. Det du tar upp också lite grann. Man ska inte säga att det måste vara vackert enligt den här principen som vi brukar göra. För då blir det bra. För det vet vi inte när vi börjar. Vi vet inte hur det kommer se ut. Och det måste man vara öppen för. Då blir det innovativ arkitektur som är relevant för den uppgiften den har. Jag tror man kan komma väldigt långt med om man skulle våga ett enda projekt. Det har man sett på många... Då kan uppstå den här Björn Borg-effekten. Det har vi sett i Norge, Danmark och så vidare. Om man skulle våga satsa på en enda högprofilerad grej i Stockholm som blev bra där man gick, så skulle den här bollen kunna börja rulla. Det positiva rulla. Exemplets makt. Det tror jag också var. Hörrni. Vi sätter stopp där. Vi klockar in på en timme precis. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Och tack till er som lyssnade. Tack.